Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Marvel Super Heroes här på kanalen med Stärstick. Ännu fler karaktärer ska plockas idag och vi ska faktiskt börja med Colossus. Frågan är, ska han ploppa fram här? En Sentinel? Wow! Vänta. Okej, vilken otrolig tur att jag valde Iron Man för det här. Okej, vad nu då? En trasig. Vänta. Det ska kastas någonting där. Jag behöver ha... Du kan inte... Kan du skjuta där? Nej, jag tror vi måste ha en större karaktär som kastar någonting. Vem tar vi? Jag tror vi tar Red Hulk den här gången. Så, och så plötsligt. Så sjukt nice. Nika Sander! Släpp inte alla mina pengar. Mina pengar. Det fick en Colossus! Nice! Jag kom på en sak. Jag måste faktiskt ta och fixa alla studs. On. Available to buy. Ghost. Vi kan ta dem också. Festive hats. Extra hearts kan vi ta. Festive hats! Vad var det festive hats var? Vad hade jag mer? Available studs 10. Available to buy. Men jag tror inte jag har pengar för det. Nej, men det är tomtemöss. Vi kan inte ha tomtelur på oss. Herregud. Någon måtta får det vara. Festive hats off. Extra hearts. Men vi kan ha extra hearts bara för kul skull. Så, nu. Just det. Där har vi generalen. Han ser så pluttig ut när han inte är Red Hulk. Men vi ska inte ta dig. Vi ska ha Colossus. Vi ska ta och låsa upp här nu. Abomination. Ja, jag väntar med de här. Vart har vi Colossus då? Var han här? Colossus där, 150. Vi låser upp dem som vi har. De som har köpt. Kolla vilket hår han har. Slåss. Det hade vi kunnat räkna ut. Han har stora labbar. Han kan plocka upp såna här grejer och kasta dem. Så, släng den där. Kan du göra något annat kul? Du kan inte flyga. Jag vet inte, han har som inte så mycket andra grejer. Han var lite tråkig. Han kan inte bli något annat. Han glänser dock, han är väldigt, väldigt mycket, väldigt glansig. Okej, då har vi fixat den, då har vi fixat Colossus. Hade man fler karaktär här? Nej, lite klossare, lite annat jota. Men det struntar vi. Vem var det där? Vem är det? Där har vi ju... En till Stan Lee. Avbryt allting för att rädda Stan Lee. Det är det viktigaste. Punkt och slut. Nej, men kolla! Det här... Okej, jag kan inte hissa under den. Ah, det är den här. Ja, vänta, vart har vi Colossus? Vet du vad, Colossus? Du får bli... Vänta nu. Iron Man, visst kan vi this? Om du gör rätt. Det borde du kunna... smälta den här. Jag tänkte väl. Herregud. That switch will need some kind of weapon or sharp object. Då tar vi Wolverine. Nu finns det säkert flera andra som man skulle kunna använda för det där. Men Wolverine får fixa biffen. Wolverine, hjälp. Stan, the man. Kolla! Nej, springer ifrån mig. Thanks for getting me out of that jam. Jag skickar massa pengar på mig. Det är trevligt. Excelsior! Nu när ni i och för sig är så pass nära, då borde jag kunna ta den här... Aj! Vänta, han var ju här. Han var precis här. Här har vi någonting intressant. Vad ska det här... Jag tror inte att det här ger mig någonting. Det här är bara... massa Avengers-statyer. Det verkar inte vara någonting här. Det var det inte. Jättekonstigt. Okej, strunt sagt samma. Vi ska upp. Upp här uppe. Och vad hittar vi då? En liten Hydra-agent. Vänta, han är här. Är han här? Varför ser han inte? Jaha, det här är ju rätt nivå. Och här är rätt nivå. Ah, han är här. This might require some extra muscle power. Okej, Wolverine. Nu kan vi faktiskt använda Colossus.
Nu kan han få göra, nu kan han få vara duktig, han kan få vara med. Vad glad han blir, han blir otroligt glad. Kolla vad han glänser, helt galet. Okej, okay, det var ingen här. Ah, titta här. Där har vi den. Där har vi karaktär. Hydra. Det var bara Hydra Agent. Jag trodde det skulle vara den här, han som är Deadpools polare. Vart har vi? E, vad har vi där? Där har vi Hydra Agent. Där. Oj, vad billig han var. 12 500. Han var jättebillig. Vilken liten plutt. Okej, men han skjuter bara. Han har väl som inget annat roligt. Alltså du har ju som ingenting som är kul. Då struntar vi det. Okej, okay, en Hydra-agent. Ta vi den här rackaren. Den här vet jag inte riktigt vem det är. Det här är någonting som är nytt för mig. Vem är detta? Jag kanske känner igen den när jag låser upp den. Den är... Ja, vänta, va? Vänta, ursäkta, vad? Vad var det hade sönder? Aha! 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 Whoops. Så. Så! Okej, okay, det var inte jättesvårt. Archangel! Nu lät det ungefär som att jag visste vem det var. Men det vet jag. Vem är Archangel? Hur kan det här vara någonting som jag har? Där, Archangel. 150 000. Eller 1500 i patternvärlden. Arch. Okej. Okay. Hur cool som helst. Hur kan jag inte veta vem Archangel är? När han ser så här cool ut. Han har ju vingar av stål. Är det en robot? Hi there. Vänta, det kastar fjädrar. Fjäderknivar. Det var roligt. Wow. Det här var jättegod. Nej, men det här var häftigt. Okej. Okay. Jag måste faktiskt kolla upp vem Archangel är, för det här var ju fantastiskt. Det här var ju supernice. Och kan man, om man håller in knappen då? Nej, det händer ingenting. Jo, nej, då plockar du bort dem. Och så, om man gör så här. Ja, då kastar den bara. Och så kan du flyga, givetvis. Flyga i superfart. Herregud, han flaxar. Flax. Okej, okay, vi ska ta nästa karaktär. Vem tar vi då? Nu måste zooma ut lite grann. Nu är vi, har ju en här som vi har väldigt nära. Där har vi Bullseye. Men Bullseye har vi sett. Vi tar dig. Alltså jag känner inte igen ansiktet på den här. Okej, okay, här ska Cap va? Ja, vad spännande. Det här blir spännande. Men vi måste först ta oss upp. Hur ska jag lyckas... Oh my god, sluta flyg på sånt. Oh. Lugn och fin. Lugn och fin. Vi ska upp här. Nej. Oh my god, why? Oh, varför ska det vara så svårt att flyga? För jag förstår inte. Det är inte svårt att flyga. Det ska vara lätt att flyga. Det var så mycket lättare att flyga alla andra Lego-spel, men inte det här. Här är en vägg. Om vi bara kan... Hoppa ner här. Gör ingenting dumt nu. Uff, äntligen. Okej. Okay. Cap. Så. Ställ oss där. Ta och skicka den dit. Ser det nu där. Klonky klonk. Och jag får. Här nere. Åh, två styckna croissant. Vive la France. Vive la France. Vive la fransk. Croissant. Ta dem. Croissant, not cool. Det är Havoc. Ja, självklart är det Havoc. Då tar vi Havoc. Det är... Frost Giant. Fick jag låst upp en sån? Kanske gjorde. Där. Havoc. Nice. Alltså, den här attacken är... Den här attacken är jättecool. Pjong, pjong, pjong. Sen så har du... Alltså jag gillar verkligen hur det... Alltså hur strålen ser ut. Det ser ju jättecool ut. Nice.
Okej, du kan inte flyga, det visste jag ju. Men kan du göra någonting annat då? Nej. Jag förstör den här bilen. Wow, den går ju sönder på en gång. Smaka på det här då. Wow, vad den där sprängs. Det är helt sjukt. Helt sjukt. Vad har vi mer för karaktär? Ant-Man måste jag ta. Och vad har vi mer då? Hur långt har det gått? Ah, vi hinner med många till. En till Stan Lee. Vi vet ju alla att Stan Lee är viktigast. Men alltså, betyder det här att... Betyder det här att när jag har låst upp en Stan Lee så kommer Stan Lee på en annan plats? För det finns bara en enda Stan Lee. Man kan inte... The one and only. Går inte att... Oh, vänta nu. Är Stand-Man här uppe? Ja, här är han ju. Okej. Varför flyger min karaktär iväg? Åh, nej. Det där är ju... inte säkert. Varför flyger jag hit för? Kan det vara så att man ska styra den här kanske? Ah, en Wolverine. Okej, då byter jag till Wolverine igen det här. Jag förstår. Så. Klank. Jag har räddat Stan Lee. Ännu en gång. Men det kanske ramlar på någon annan. Nej. Det vart liksom inte ens en smäll. Det var lite snålt. How do I get myself in these crazy situations? Lite snålt. Ja, crazy situations, det är Tandova. Det är tydligt att det är crazy situations. Men pengarna, alltså jag hann inte ens ta pengarna, det är taskigt. Okej, så att nu när Stan Lee är räddad härifrån, då måste Stan Lee ha hamnat någon annanstans. Men vi kan inte bara springa runt och rädda Stan Lee. Vi räddar Stan Lee när jag väl hittar honom. Här har vi ju den här giganthuvudet. Vi tar han först. Det är leader. Vi tar och rädda leader först. Vi måste ta rädda några skurkar. Några skurks. Vi måste rädda de här skurkarna. Rädda skurkarna. Just det, här var han ja. Hur var det bara att hoppa ner här? Ja, då har vi fått leader. Det är orimligt att det ska vara så där lätt att bara plocka en karaktär. Kingpin vill ha, han är inte en. Leader, 150 000. Ganska dyr ändå. Alltså, han har så stor tur. Sin picka. Det ser, alltså, han ser ju ut som en alien. Det gör han faktiskt. Vad har han här då? Men här kan inte göra någonting. Han kan bara plocka fram pickan. Han kan skjuta. Man kan toggla. Det är inte så mycket mer. Han kan ju definitivt inte flyga. Och sen kan han kanske kan göra andra saker, mind control eller någonting sånt. Visst kan han mind control? Jag tror det. Ja, tråkig karaktär. Han hade inte så mycket att visa upp. Men jag ska ta oss till Ant-Man. Ska vi gräva upp han här? Okej, då vill vi plocka fram Wolverine. Vi har ju fler som kan... Vilka har som kan gräva? Kan Samen gräva? Nej, Samen kan inte gräva. Tänkte att han kunde liksom göra sina... Ursäkta! Inte springa iväg. Inte springa iväg. Ja, vi får nog ta... Men... Ah! Herregud, jag har ju Beast. Beast att gräva. Vi kan inte låta Wolverine göra hela jobbet. Det var pengar. Det här grävde jag. Det var jag grävde fullständigt. Nej, ingenting där heller. Ah, titta. Bilen här måste gå sönder. Här är vi sista. Här ska vi gräva. Här hittar vi Ant-Man. Jaha, vi hittar bara den plutten direkt. Okej. Okay. Ja, men då plockar jag fram Ant-Man. Där är han. Ant-Man, 150 000 upplåst. Och du kan göra det pyttelite. Men du kan göra det jättestor också. Du kan inte göra det jättestor. Men han är ganska rolig när han är liten. Ja. Alltså jag måste slå någon. Hör du?
Han springer inte. Nej, jag missar. Nej, jag får inte. Jag får inte. Ah, tusan. Okej, okay. Liten. Att jag inte kunde bli jättestor, det tyckte jag var väldigt, väldigt tråkigt. Det är mycket, mycket märkligt. Okej, okay. Massa myror. Jag styr myrorna. Okej, okay. Det är som någon form av skyddande barriär. Jag vet inte. Okej, okay. Då har vi gjort det. Archangel, vi plockar fram dig. Så tar vi flyger till. Till vad då? Var det där Squirrel Girl? Vi måste kolla. Det ser ut som att det är Squirrel Girl. Det är jättedrygt ord att säga. Squirrel Girl. Squirrel, Squirrel. Låter det nästan som. Nästan. Inte riktigt. Hur var det man gjorde med de här nu då? Donk. Ska man gå sönder eller? Nej. Den här ska aktiveras på ett annat sätt. Hur ska jag aktivera den där då? Ah. Ah. Wolverine, du får ta den här. Det här var något nytt. Vänta här kanske. Eller den här. Den här, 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 här. Här, här har vi grejen. Gräv, gräv, gräv. Gräv. Ah, titta. En platta. Kan det vara så att det är en platta här också? Måste jag vara två pers för att klara av det här? Nej, det är inte. Jag trycker ställer mig på den här. Da-da-da-da. Då ska vi ha Magneto. Okej, jag vet. Jag... Skip. Tack. Och så tar vi Magneto. Vart har vi han där? Alltså. Magneto. Gör din grej. Så. Klart. Där har vi. Squirrel Girl. Det var det. Det var det. Okej, då måste... Magneto, du får vara kvar. Vi tar bort... Havoc. Och Squirrel Girl. Shocker har vi fått där. Squirrel Girl. 150 000. Det är ganska dyrt ändå. Okej. Okay, visst. Är det ganska cool fighting-stil ändå. Jag gillar den där lilla kicken. Där. Ja. Pop. Boop. Okej. Okay. Du plockar fram... Plocka fram ekorrar och så springer bort dem. Okej, okay, det var konstigt. Ja, just det, du kan glidflyga. Nice. Då provar vi att hoppa upp här. Här kan hoppa upp. Ganska fantastiskt att det finns såna här grejer så här snabbt att man bara kan hoppa upp på någonting. Och så springer vi och så... Wee! Flyger korre. Det går ganska långsamt. Inte jättesnabbt. Nej, faktiskt inte. Vad mer? Hade vi kollat allting? Kastar exploderande ekorrar. Det här är djurplockeri. Så sjukt. Oh my god, så sjukt. Det här är djurplockeri. Kolla. Alltså, man, ljudet. Ljudet som ekorna gör. Okej, okay, nu måste vi åka härifrån. Det här har varit för konstigt. Det här har varit jättekonstigt. Det fick till och med tårar i ögonen. Så konstigt blev det. Det här är med Sentinel. Den skulle vi nästan fått hämta. Vem är det? Jag vet inte. Ah, jag ser en till Stanley. Vi fixar Stanley. Just det, du kan inte flyga upp. Det är inget bra. Vi tar bort Squirrel Girl. Hon är alldeles för konstig. Ja, vi tar Galactus. Galactus, du kan flyga. Du kan flyga snabbt också. Så. Standman, aha! Ska det vara här uppe kanske? Det verkar det vara. Åh, titta! Nej men... Vad har hänt med... Okej, okay, det där funkar inte. Jag måste göra någonting annat. Det här funkar inte heller. Jag måste hitta på någonting. Vad är det jag ska hitta på? Jag ska inte prata med dig. Det har jag ingenting för. Hur ska jag rädda Stan Lee? Ah, titta här har vi någonting. Nu tar vi en spud... Nej, vi tar inte Spuderman. Vi tar... Vi kan ta Carnage. Carnage. Så.
flaggorna upp i topp. Det måste vara det som är grejen. Där ska vi vara en Wolverine. Plutt. Så, och den sista då. Nu kan inte du flyga. Vi byter ut dig. Vi tar Archangel. Vad fan, den var cool. Ah, här ska vi vara. Kan vi vara Beast här? Japp, kan vi vara. Så. Och vad? Det går med Iron Patriot, okej. Okay. Gjorde helt. Okej, okay, då plockar jag fram Iron Patriot. Vart har vi han då? Herbie Howard. Vänta. Vart har jag sällat bort mig själv? Åh. I. Nej, heter den bara Patriot, eller? Ursäkta. Varför hittar jag inte... Ja! Det är ju War Machine. Där, Iron Patriot. De är samma. Då köper vi Iron Patriot, så väljer vi den. Men! Då är ju frågan. Vad gör jag här? Hur ska jag rädda Stanley? Här har vi någonting. Whoops. Den där gav mig ingenting. Hur ska jag lyckas rädda Stan Lee? Det här var jättemärkligt. Okej, okay, jag skulle bara spränga gorillan. Okej. Okay. Har du fastnat, gubbe? Stand the man. Hallå. Det puttar på det. Nej, okej. Okay. Han ville inte det. Ja, men det var det ganska nice att det fick Iron Patriot. Då lyckas jag lösa det. Hinner vi mer och mer? Vi kanske hinner med en karaktär till. Det måste vi göra. Någon karaktär. Inte ens Stan Lee. Vi tar någon annan karaktär. Den här! Taskmaster. Han är ute. Vad gör han ute i vattnet? Visst är det där Taskmaster? Vänta, upp. Varför pekar den upp för? Nu pekar den ner. Vänta, nu pekar den upp igen. Aha! Jag ska bara fly... Det är en platå här! Nej! Vad är det här för någonting? Okej. Okay. Ja, jag ska göra något uppdrag. Jag ska hoppa genom någonting kanske. Eller ska jag bara... Ah, titta! Nice att jag fick Iron Patriot! Då har vi fixat den där. Se som öppnar dig. Taskmaster. Jag tänkte, kan det vara Moon Knight? Men det är ju, Moon Knight ser inte ut så i ansiktet. Taskmaster. Det här blir trevligt. Förresten, vad har du? Du har raketerna. Du har inte någonting annat. Det gör ingenting. Vi är lika glada ändå. Vulture. Nej. Union. Union Jack. Där är Taskmaster. Nice. Svärdet och skölden. Nu kan jag använda han istället för Captain America. Det blir nice. Vi hoppar här. Det här är det sista vi gör. Taskmaster! Ta alla pengar! All right, men då får vi helt enkelt avsluta äventyret här med att vi flyger som Taskmaster ner mot fast och fin mark. Vad... Nu stannar mitt huvud helt och hållet. Det jag skulle komma fram till, det är... Tack så mycket för att ha tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och prenumerera på kanalen om man inte redan prenumererar. Givetvis. Och kolla in vår Instagram så ska vi ses i en helt ny video. Nu har jag plockat lite fler karaktärer. Riktigt, riktigt nice. Rädda Stan Lee. Också riktigt, riktigt nice. Jag har inte fått så mycket mer... Så mycket mer, vad heter det? Såna här... guldklossar, 61, så jag måste ta och plocka lite sådana off-cam, för jag tänker att vi i nästa avsnitt ska köra åtminstone ett av de här Deadpool-utdragen. Det måste vi också ta redan någon dag. Men hur som helst, det är vad vi gör i nästa avsnitt, ja, det får vi helt enkelt se i nästa avsnitt. Till nästa gång, det är Asenfattaren, och vi ses i en helt ny video. Hejdå!